Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har vaknat från sömnen. Jag har gjort mig lite frukost och ska nu kolla på TV. Och jag filmar med min sån här, vad nu kameran än heter. Och jag hade köpt en jättesmart grej till den. Ett litet objektiv som gjorde det mer fisheye. Men jag vet inte hur länge jag hade den, i några timmar. Och minns det, sen hade jag tappat bort den. Så det var lite tråkigt. Så jag har gjort knäckebröd med avokado och tomat. Och sen lite aromat ovanpå. Och sen här så har jag mitt kaffe. Nu ska jag gå ut och gå och hunda. Nu ser jag i den här motionsspårsskogen. Jag tänkte att jag ska gå den här, den längsta de har är 3 kilometer. Så jag ska följa gult spår. Jag har Runkeeper igång så jag kan höra hur långt jag har gått. Och vad var det, typ 2 kilometer hit här. Men det var helt sjukt. Typ precis innan jag gick in här. Så fick jag en sån uppdatering från Runkeeper. Bara, du har gått. Sånt vill jag plocka. Jag så hörde att det var 2 kilometer. Jag bara, har jag bara gått 2 kilometer? För att denna byn är så fucking tråkig att gå i. Här finns, alltså här finns just inget roligt ställe att gå på. Och har man gått 500 meter. Känns det som att man har gått en mil. För det är så fucking tråkigt här. Alltså min största fråga just nu, det är om det har hänt någonting här. För att här är typ 1, 2, 3, 4, typ 5 polisbilar. Eller om de typ bara är inne och spelar innebandy. Båda två är troliga. Jag ska leta fram mina smycken och ta på mig dem. Jag har mitt smyckeskrin här. Alltså detta skrinet har blivit nerkastat så många gånger för att katterna har vält ner det. Så allting är huller och buller och jag hittar ingenting. Så här har vi allting. Här är örhängena. Från Edblad. Oj! Där. Alltså de är väldigt slitna de här. Nu gick den diamant. Det här örhänget från Edblad. Detta är bara ett vanligt silver örhänge. Armband från Edblad. Halsband från Edblad. Sen har vi detta. Kan ni se lite närmare hur det ser ut. Jag tror alla är från Thomas Sabo faktiskt. Den har jag fått av Sebbe. Så. Nu ska jag fixa mig lite. För en gångs skull ska jag börja med att sätta i linserna först. För det kommer jag alltid på. Typ så här i slutet av sminkningen. Bara shit. Linserna. Jag ska testa en av mina nyaste ögonskuggspaletter idag faktiskt, har jag tänkt. För jag handlade på Beauty Bay på rean. Och då köpte jag 2 paletter från Nabla. Och jag swatchade den igår. Till bilder på till Instagram. Och men ja, om ni vill se mer skönhetsrelaterat innehåll. Så är det ju min skönhetskanal som gäller. Eller min skönhetsinstagram. Och båda 2 är Tova Makeup. Så det är bara till att söka på det. Och sen så har jag en video.
Jag behöver redigera. I alla fall lite på. Den behöver inte bli färdig idag för den ska inte upp förrän på söndag. Och det är en sån här jättetråkig video att redigera också. Så jag har ändå hållit på. Jag har tagit typ så här 15 minuter i några dagar nu och bara suttit för att det är en video där jag pratar väldigt mycket. Och då blir det ganska mycket som ska klippas bort. Det är typ de tråkigaste videosarna att redigera. Jag behöver rensa minneskorten som jag har för att jag har jättemånga minneskort. Och så tar jag alltid ett nytt och så är det fullt och så kan jag inte använda det. Så det är lite... Det är lite störande faktiskt. Alltså jag kladdar alltid typ hela ansiktet när jag lägger mascara. Man skulle ha haft en pump till denna. Det finns ju att köpa, det är bara att jag tycker det är onödigt. Så nu när jag sitter här så tänkte jag att jag bara skulle prata lite om vad som har hänt i mitt liv på senaste. Liksom jag kommer inte gå in på så jättemycket i detalj för det vill jag inte. Och jag kanske liksom så här kommer berätta hela historien någon gång om allting. Men inte just nu. Men jag har haft en skittid ganska länge där livet har sugit. Och det blev väldigt mycket värre i somras, sommaren 2019. Och sen så har det liksom bara gått ut för. I januari så funkade det liksom inte mer. Jag hade inget annat val än att säga upp mig från jobbet. Det slutade på ett ganska tråkigt vis som jag inte skulle vilja att det liksom slutade. Eller liksom min chef har ändå varit hjälpsam. Men från andra håll så har jag liksom inte fått någon hjälp med någonting. Även fast jag liksom har sökt mig efter hjälp. Sen samtidigt så var jag tvungen att tänka på mig själv. Så då fick det bli som det blev. Men i det stora hela så har jag sagt upp mig. Och jag har slutat jobba. Helt enkelt. Och jag har inga planer på att söka någonting nytt liksom nu. Nu är det en kommande, eller jag ska söka jobb men det kommer vara liksom sommarjobb. Och sen, alltså det finns ju ingen mening för mig att börja söka jobb liksom här. För vi flyttar ju snart. Så det är det ni får veta. Men jag vet liksom att jag kommer ju, för jag kommer ju, nu kommer jag lägga upp ganska mycket vloggar. För att jag har tid till det liksom. Och då vet jag ju att jag kommer liksom få frågor, liksom, jobbar du inte mer? Varför jobbar inte du? Men det behöver ni liksom inte fråga för att jag kommer liksom inte berätta hela anledningen ändå. Alltså jag fuckade upp hela mitt ansikte. Jag trodde detta var mitt setting spray. Detta är min jävla borstrengörare som jag gör själv med vatten och diskmedel. Och jag sprutade precis det i ansiktet. Det luktar gott i alla fall. Det luktar ju nydiskat, men... Fuck, ja. Vi sprutar detta över bara. Så, här har vi kläderna. Det ser ut som en jävla tjär. Alltså jag önskar att jag hade haft en plattung så jag kunde platta till det här. Håret. Runt ansiktet. Här har vi faktiskt börjat packa lite smått. Egentligen så hade jag velat börja liksom packa ner allting för jättelänge sedan. Liksom bara för att jag är så taggad på att vi ska flytta. Men det funkar ju liksom inte riktigt. Vi bor ju fortfarande här och vi vill ju ändå liksom använda våra grejer. Men jag har börjat lägga ner såna här saker som absolut inte används. Och jag har även tagit mig tiden. Kan jag sätta den här? Jag har även tagit mig tiden att rensa ut grejer. Det där var ju ett bra ställe att ställa er på för jag är inte så lång. Vi ska ju flytta till en lägenhet som är mindre än denna. Alltså detta kommer vara det enda jag pratar om för detta är det enda jag är taggad på att vi ska flytta. Men vår lägenhet som kommer nu, eller som vi ska flytta till, den är på 66 kvadrat och denna är på 80. Plus då att vi har förrådsutrymme i källaren med denna. Och det kommer vi inte ha i nästa utan
vårt förrådsutrymme är inräknat i vår walk-in closet. Alltså kommer vi inte kunna ha kläder i vår walk-in closet, utan vi kommer behöva använda den som förråd. Då är det ändå en del saker som vi behöver få bort från vårt liv för att vi ska få, inte ska ha det så jävla trångt. Och nu låter det som att vi har jättemycket skit som ligger omkring här i garderober och i lägenheten och sånt, och det har vi verkligen inte. Alltså, vi har typ bara det absolut, nu ska jag inte säga det absolut nödvändigaste, för man kanske inte behöver 100 glas. Men vi har liksom det som vi vill ha och som används. Det finns ändå sådana här små saker som man kan rensa ut. Typ jag rensade ut lite påslakan och sånt här som vi inte använder så mycket. Jag har inte rensat jättemycket bland mina egna kläder, för att det gjorde jag ganska nyligen. Men jag rensade en del bland Sebes kläder, och jag kan säga att jag slängde en del saker där som är jättefula. Men han kommer ändå inte veta någonting om det, för att han vet typ inte vad han har. Och han kommer typ säga såhär om 2 år, bara, var är min neonrosa tröja? Jag vet inte, den försvann nog i flytten. Och sen denna gången så ska vi ha en lite mer organiserad flytt. För att förra gången när vi flyttade hit här, så flyttade vi ju bara typ max en kilometer från den andra lägenheten vi bodde i. Så då kunde vi köra flera gånger och så här. Men denna gången så ska vi flytta långt. Och det betyder att vi behöver packa sakerna mycket bättre i flyttlådor, så att vi kan stapla bättre. Och så att vi får med alla möbler och allting. Vi har ju inte tittat på lägenheten, så jag vet inte hur det ser ut. Men jag hoppas verkligen att soffan får plats. Jag har mätt på planritningen och den ska få plats, men man vet ju aldrig. Men jag hoppas verkligen det, för att jag älskar den här soffan och jag vill inte göra mig av med den. Men jag tänkte faktiskt att jag ska visa lite på av lägenheten, för att vi har ju exempelbilder från en visningslägenhet. Och sen så har jag byggt en liten prototyp, kan man säga det, av vår lägenhet på Sims. Så detta är bilderna från Bioplats Syd. En balkong. Så balkongerna ser ganska stora ut ändå. Det är nice. Köket. Så denna gången blir det ett helvitt kök. Vi har haft grått nu som har varit fint. Men jag tror att detta köket är bättre, för här ser det ut att vara mer förvaring. Så här ska det stora sovrummet se ut. Och sen så är det det lilla sovrummet. Och här är då vardagsrum. Och så kan man ju se in till de två sovrummen. Det var bilderna. Kul om någon bara ser detta och bara, oh shit, dessa lägenheterna ska vi också flytta in i. Hej grannar. Alltså, det är typ svårt att visa. För de här garderoberna som står här, de kommer finnas i lägenheten. De försvinner om jag liksom tar en halv vägg. Men ni får tänka er att det finns. Så här kommer vara hallen. Och när man kommer in här. Alltså jag kan inte hantera Sims. Jag spelar liksom inte detta. Så där kommer liksom vara ett badrum direkt. Som inte kommer vara liksom något jättestort. Och sen direkt så kommer köket vara. Så där kommer det vara. Och där tänker jag att vi ska ha vårt bord precis så. Och sen så är ju vardagsrummet här. Och då tänker jag att det ska se ut så. TVn där. Ska vi svänga lite så här så att vi ser. Sen här så har vi vår sån här walk-in closet slash förrådsutrymme. Sen så går man in till det stora sovrummet. Och det kommer se ut så. Det var typ så här vi vill ha det. Sängen där och så TVn. Och sen om det finns plats så ska jag ha mitt sminkbord där inne också. Sen så är det då det lilla sovrummet. Och där har vi ju tänkt att vi ska ha kontor i alla fall. Och där har vi ju tänkt att vi ska platsbygga skrivbord och så här. Med IKEA-grejer själv. Det är typ så lägenheten kommer att se ut. Sen har jag även gjort en liten ritning på balkongen. På hur jag har tänkt. Och då här är ju liksom räcket till balkongen. Och så ska vi ha sånt här vindskydd. Och sen så ska vi sätta nät för
genom att bygga sådana träpinnar som vi har målat svarta. Och så fästa nätet där. Alltså vi vill ju näta in vår balkong så att vi liksom kan ha balkongdörren öppen. Så, för att det blir så jävla varmt i lägenheten annars. Och det är skönt att kunna ha öppet och få in frisk luft och liksom kunna lufta. Och jag tror att katterna hade faktiskt tyckt om, kanske inte Selma för hon är jätterädd för allting som har med utomhus att göra. Men jag tror nog Siri hade uppskattat att få lov att liksom sitta ute på balkongen och typ titta ut och titta på fåglar och sånt. Och sen även på sommaren när det är väldigt varmt så kan de ju ligga där ute och svalka sig lite. Ska du spela in en YouTube-video, Siri? Nu ska jag fixa detta här. Jag orkar faktiskt inte ställa mig och diska nu. Och ta typ stopp i vasken och jag vill inte sticka ner min hand där för det är jätteäckligt. Så det får bli så här. Jag ska faktiskt ta och äta nu. Det blir lasagne igen. För Sebbe skulle tydligen inte äta hemma. Så jag kollar brevlådan. Så vi hade fått ett brev från vår nya hyresvärd. Se vad det är. Nu är klockan ganska mycket. Jag ska gå och lägga mig. Så jag hoppas att ni har tyckt om denna vloggen. Men gör det. Så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå.